Hej och välkomna till Inet, det är jag som är Johan och idag ska vi kika på Yoga S940 ifrån Lenovo. Yoga-serien är inte längre bara hybridenheter, alltså 2-in-1 eller vändbara skärmar, utan det här är helt enkelt deras premiumsegment nu för tiden. Så den här S-serien är en traditionell laptop, S står för Slim tror jag. Alltså ni ser, den går inte att vika bak. Medan då C-serien som står för Convertible, de går fortfarande med de här 360 gångjärnen. Så Yoga är helt enkelt deras nya premiumsegment och just den här modellen S940 är deras nya flaggskepp för vanliga traditionella Ultrabooks. Och den tänkte vi kika lite närmare på nu. Om vi börjar med det uppenbara så är den här skärmen något att skriva hem om. Minst sagt, det är en oerhört läcker skärm. Det är en 4K-skärm, 13,9 tum stor IPS-panel på. Denna har upp till 500 nits och kvalificerar för HDR400. Med andra ord väldigt ljusstark och trevlig skärm med extremt bra färger, betraktningsvinklar och bara generellt en oerhört skön skärm. Och som ni ser så har den väldigt tunna skärmkanter längs med hela. Den har till och med 2,5D glas, alltså att glaset följer med runt om. Och detta är både Lenovo och världens första som har en heltäckande glaspanel över panelen på det här sättet. Oerhört läckert. Och tack vare de här tunna skärmkanterna så återspeglar egentligen hela datorn bildförhållandet. Vi har en 16:9-skärm här, det ser ut som att det är en ultrawide. Men det är inte, det är bara att vi inte har något varken ovanför eller under. Detta gör att man får ett väldigt kompakt och fint format på hela datorn, känns väldigt modern. Så det här är ju en 14 tum, men hur den uppfattas känns det som en mycket mindre dator. Och om vi lyfter in en av våra kära arbetslaptops, en väl beprövad X1. Denna har ju lite större skärmkanter men lika stor skärmstorlek, så kan vi bara illustrera hur långt de har kommit när det kommer till skärmkanter och hur stor skillnad det gör när det kommer till storleken sen. Så båda de här två är 14-tummare. Men den övre har då inga skärmkanter att tala om. Och detta ger oss ju dels några centimeter här, men vi får ju även lite tunnare på bredden. Den enda egentliga utbuktningen ifrån skärmkanten är den här avsatsen här där det står Yoga S940. Tar vi och lyfter på den så ser vi att det är ett välbalanserat chassi som kan öppnas med ett finger. Om jag vrider den mot mig här nu så kommer den låsa upp tack vare att vi har en Windows Hello-kamera. Så ni ser här, det blinkar. Utöver Windows Hello så har även S940 Glance, vilket är ett program från Mirametrix. Det här använder IR-kameror för att tracka både ansikte och ögon. Som vi ser nu då så tittar jag in i kameran. Men om jag skulle ta och vända den här bortåt så kommer den här bli röd. Det är lika med att jag inte har ansiktet framför skärmen just nu och då känner laptopen av det. Detta kan man till exempel använda för att den ska låsa sig automatiskt ifall man inte tittar på skärmen. Till exempel om du är på café eller någonting och går ifrån den så kommer den låsa sig automatiskt. Men det går även att använda för några andra, till exempel att man alltid vet vart muspekaren är för den flyttar sig dit man tittar om man har flera stora skärmar. Men det går även att använda för att till exempel flytta fönster mellan skärmar. Primärt då skulle jag dock använda den för att låsa skärmen när man inte tittar på den. Och direkt när man tittar på den igen då så kommer den låsa upp sig med Windows Hello. Så det är en smidig tandemlösning här då. Och något som jag tror ofta kommer få er att kolla bort från skärmen är det läckra yttret. Det är sandblästrad aluminium runt hela och som ni ser så är det en väldigt tunn och fin laptop. Väger 1,2 kilo, inte 12. Den har en 3,5 mm hörlur och mikrofonkombo här på vänstersidan tillsammans med en USB-C 3.1 som används för laddning. Och datorn laddas med den här lilla laddaren. Det är ett 65 watts aggregat som då kör med USB-C. 65 watt är ju inte så mycket och detta gör ju även möjligt att ladda den här laptopen med skärmar över USB-C så länge det är 65 watt eller mer. Och på högra sidan så hittar vi även där USB-C, 2 stycken faktiskt, och båda de här har Thunderbolt 3. Och de här 2 anslutningarna ger ju dig extrema valmöjligheter. Det är ju bara välja och vraka. Thunderbolt 3 har ju stöd för i princip allt. Jag kan även poängtera att alla kanter är fasade så att man får den här lilla snygga skiftningen som blir högblank i rätt vinkel. Därtill så är alla kanter även i en viss lutning som matchar hur skärmen lutar. Glaset på skärmen går ju som sagt ut och böjer sig runt kanten. Och de här kanterna vi ser här då matchar detta. Så väldigt snygg finish bara rakt upp och ner runt hela det här bygget. Och här på högersidan så har vi den enda Lenovo-loggan. Väldigt snyggt metallinlägg för den där de har gröpt ur
Lenovo. På samma sätt så har de ju även yogaloggan här på toppen som bara är en urgröpning med högblank inlägg, vilket ger en väldigt snygg kontrast till den övrigt nedtonade designen. Och nu när vi är på underdelen så kan vi ju kika på vad vi har för tangentbord och pekplatta. Till att börja med så har vi en ganska normal storlek på pekplattan. Det är en annan skiftning av grå som färg och så har vi, jag tror det är glas på ytan, det känns som det. Väldigt trevlig känsla i den här, lagom mycket friktion, känns väldigt precis. Ovanför här så har vi som alltid med Lenovo glada tangentbord, alltså att de har smilen uppåt. Väldigt trevligt bakgrundsbelyst tangentbord. Och på sidorna om tangentborden så har vi perforering. Och i den här perforeringen gömmer sig våra högtalare. Det är Dolby Atmos-högtalare, vi har en på vardera sida. Från rätt vinkel så syns det tydligt vart de är. De är liksom utskurna inuti perforeringen. Men i rätt vinkel så syns de inte alls. Och ovanför här uppe till höger så har vi också vår powerknapp. Men vi har ingen fingeravtrycksläsare då den har ju IR-kamera med Windows Hello för inloggningen. Ja, det här var Yoga S940. Åtminstone utsidan och skärmen som båda är väldigt trevliga aspekter av den här datorn, men även specifikationerna är. I denna så kan vi få upp till en Intel Core i7 8:e generationen, 16 GB i RAM och 512 GB PCIe-lagring. Med andra ord all vardagskraft du behöver, fast nu i ett ännu mer slimmat format med en riktigt trevlig skärm. För övrigt så har vi 7,5 timmars batteritid när vi kör den här 4K-skärmen som är en väldigt ljusstark sådan. Men det är facit av genomgång av Yoga S940 från Lenovo. Vill du läsa mer om den så hittar du den i länken nedan. Annars så är jag Johan på Inet och du är välkommen att prenumerera på våra kanaler så att du är redo för nästa video. Förhoppningsvis så ses vi då. Ha det gott tills dess.